Två av tre svenskar vill slippa ställa om klockan mellan sommartid och normaltid. Det visar en ny undersökning från DN Ipsos. De flesta vill ha sommartid året om, men sömnforskare förordar den så kallade vintertiden eftersom de ljusa morgontimmarna är viktiga på vintern. På söndag är det för övrigt dags att ställa fram klockan en timme.